Hej, jag heter Martin Persson och är idag 47 år. Jag blev sjuk i leukemi, akut lymfatisk leukemi, när jag var 13 år gammal, 1986. Detta. När jag behandlades för min leukemi så handlade det om överlevnad. Och sen skulle man ut i livet om man hade klarat sig. Jag har ju fått mycket seneffekter efter min cancerbehandling eller barncancerbehandling. Och det är ju sånt som har uppdagats långt, långt, långt senare i livet. Jag har fått gå i princip kanske 30 år innan allt det här har liksom kommit upp till ytan riktigt. Och idag har jag ju en förvärvad hjärnskada, men även mycket smärtproblematik, spänningar i kroppen och sånt som jag dagligen hanterar på bästa sätt. Det finns också en psykisk ohälsa som har hängt med mig egentligen hela livet som jag inte förstått förrän mer eller mindre idag. Då, mer var det, men det har ju handlat om också som en seneffekt av min behandling. Hela mitt liv så har jag känt att jag försökte vara som alla andra, men jag har ju aldrig varit det. Jag har varit ensam i min tillvaro och för mig har det varit väldigt svårt att hitta sin plats ute i arbetslivet. Jag har sett ut som en vanlig människa, Martin, som är väldigt positiv och glad. Och så där har man väl också trott att jag ska kunna klara allt. Så har det känts på något sätt. Bara som en fasad ut och säga att jag ville vara positiv och stark ändå. Så har någon frågat mig hur är det? Jo, men det är bra. Och jag har bara hållit inne allt känslan så det bara bubblar ju ner i mig. Och idag så vet jag så mycket mer. Jag har fått en medvetenhet och fått bearbeta också och trauma som jag gått igenom och hitta mig själv att jag har en värdighet eller är unik på mitt sätt och tillgångar som kan göra väldigt stor nytta om man bara ser mig på något sätt. Det som gör mig glad är väl om jag får hjälpa andra människor och upptäcka livet, håller på att säga mycket och som kanske går igenom svårigheter och där tar jag till kanske min erfarenhet och insikter som jag har tagit med mig och bärt med mig och för det har ju format mig mycket och jag är också beredd att ge det. Kan jag se dem växa så jag blir jag jätteglad själv. När någon säger någonting till mig att jag har gjort någonting bra så blir jag blir ju väldigt tacksam för det. Det känns verkligen i hjärtat och jag behöver verkligen mer ta till mig det faktiskt. Idrotten har ju betytt väldigt mycket för mig och det har ju varit som en stor någon slags att där har känt mig hemma. Jag har varit mycket ensam. Fast jag är ju väldigt social om men jag har känt mig mycket ensam. Men i idrotten har det varit precis som att där får man gemenskap och där är jag någonting. Inte bara överleva för mig, det betyder så jättemycket. Leva, det handlar om att få se livet. Se vilka möjligheter man har. Inte vilka svårigheter man har gått igenom. Kan man börja se det så kommer man väldigt mycket mer framåt. Men det handlar om att hitta sig själv och förstå vad man har gått igenom. För annars är man inte färdig annars för att kunna gå vidare. Den resan, den kan ta väldigt lång tid.